flickor. Vet ni vad jag har hört? Ja, det är någonting som är så förskräckligt. Men du får inte säga att det kommer från mig. Men det är så fasansfullt att jag bär med mig Bibeln vart jag än går. Man vet ju aldrig när man kan behöva Guds ord och närvaro. Nej, precis, nej. Men så här är det. Ni vet Emma, nere från bygden. Hon har flyttat till den stora staden. Ja, hon tyckte väl att hon var bättre än oss här nere på landet. Men jag lovar, där lever hon både i synd och otukt. Ja, och jag tycker att det är så förskräckligt. För hennes föräldrar har ju uppfostrat henne så väl. Ja, både i skam och skuld. Men det värsta av allt, inte nog med att jag tror att hon ligger på rygg både för det ena och det andra. Nej, det tror jag. Men det anar vi redan när hon var här nere. Men jag har hört att hon börjar umgås med 2 personer. Eller personer, djur. Och ni frågar mig. Det är så att den ena, det är en man. Ja, man eller man. Men han brukar klä sig i kvinnokläder. Ja, det är sant. Precis som Bengt här nere på bygden. Ja, men Bengt fann dem ju senare på åkern, både utan ben och armar. Ja, men det var ju för allas bästa. Ja, precis, så är det också. Men så umgås också med en kvinna, en kvinnofolk, eller någon annan slags varelse, eller man ska säga. Ja, som är en sån där lesbisk. Och det vet jag inte vad det är, men jag vet att det är hemskt och mot Gud. Ja, det är alldeles fruktansvärt. Jag börjar gråta bara jag tänker på det. Det får inte säga att det kommer från mig. Men vet ni vad, flickor? Nu tycker jag vi fattar varandras händer. Och så ber vi stackars Emma där hon ligger på rygg någonstans i någon stadsdel där uppe i den stora staden. Och så ber vi henne och hoppas att Gud ska komma ner och säga usch och fy, ja, precis som sig bör. Ja. Riktigt, jag hade en historia jag hade, men jag tänkte att jag ändå skulle berätta den för dig. Det är en lite hemlig, man får inte berätta för någon. Det handlar om att det berättas en historia om att det är en ung kvinna som kommer från det små landet, det lilla landet, men hon är stor, det är ett småland och hon är stor. Så hon flyttade upp till den stora staden där hon skulle passa bättre. Och då hon ville ta bild, många fin bild också. Och det tycker jag är fint, att det är kul att ta bild på fina städer och sådär, och så fint. Men sen hon blev betrött, förälskt i en liten man. Han var bara 25 centimeter. Jag vet inte hur stor hans tingelingeting, och när man krossar snabel eller under var liten, jag vet inte. Men hon blev förälskad i honom, och jag förstår inte om man är en stor kvinna. Man kan vara tillsammans med en liten man, och jag tycker det är lite faktiskt. Jag tycker det är obehagligt. Så därför vi bestämde jag och min man konungen att när Messias, alltså Hitler, kommer tillbaka, vi ska gasa henne faktiskt. Och hon står i dusch och tänker, gud, jag ska lukta illa, jag måste ta en dusch, tvätta mig. Men då bara, nej, utan det blir mer